Och lite kort om mig då bara. Jag är chefsekonom här sedan maj på heltid. Och jag disputerar nationalekonom från Uppsala universitet på avhandlingen Essays on Income Taxation and Wealth Inequality, som jag försvarade nu här i oktober. Men jag har då jobbat på Timbro i några månader ändå. Och min forskning handlar då framförallt om Lafferkurvan och beteendeeffekter av skatt på arbete och hur det här då i sin tur påverkar skatteintäkterna. Så att det jag har forskat om det är då skatt på arbete, men sen är jag intresserad av det här med skatter på konsumtion och kapital också, så jag tänkte nämna det sen. Men det jag kan bäst är då skatter på arbete och hur det påverkar löntagarnas beteende ur ett teoretiskt perspektiv framförallt. Ja, några frågor på metainformationen. Då kör vi igång med pass 1 helt enkelt. Skattesystemets struktur och skatt på arbete. Så här brukar jag se en stiliserad bild av en ekonomi, Sveriges ekonomi kanske. Att man kan tänka sig tre stora skattebaser. Det är det som är schemat för idag också. Arbete, kapital, konsumtion. Men om man ser det liksom ur individens perspektiv, någon typ av flöde, så ser jag det som att alla pengar kommer egentligen från början från arbete. Och sen så är frågan vad egentligen hela syftet med att arbeta är att sen kunna konsumera upp de här pengarna. Och den enda frågan man kan ställa sig då är, ska jag konsumera nu på en gång eller ska jag spara pengarna och konsumera någon gång i framtiden? Om man då sparar de här pengarna, då bygger man ju upp ett kapital. Men själva syftet med att ha ett kapital är ju ändå att kunna konsumera någon gång i framtiden. Pengar har ett värde för att man kan konsumera för dem. Det är väldigt få som är som Joakim von Anka som bara liksom sitter på pengarna. Utan själva syftet är att kunna konsumera. Och då kan vi också plocka fram de huvudsakliga skatterna som finns i Sverige idag. På arbete har vi arbetsgivaravgifterna, kommunalskatten, statliga inkomstskatten. Och så har vi på konsumtion då, som jag nämnde, moms och punktskatter, och på kapitalbolagsskatten och kapitalinkomstskatten. Så det var väl i stora drag, och då tror jag vi kan dra lite slutsatser redan direkt av det här diagrammet. Ja, som jag nämnde, man jobbar för att kunna konsumera, det är liksom slutsyftet med det. Och det innebär ju också att skatter på konsumtion gör att det är mindre lönsamt att jobba. Så ur ett teoretiskt perspektiv, så om du sänker skatten på arbetsinkomster och sen höjer skatten på konsumtion lika mycket för de som jobbar, då kommer det inte att göra det mer lönsamt att jobba eller någonting. Utan det är ju bara att vältra över det på en annan ände så att säga. Om man tänker sig att man har en inkomstskatt som är 50% så att man halverar alla löner, eller så har man en konsumtionsskatt på 100% som dubblerar alla priser. Det får ju precis samma effekter på köpkraften, att man kan köpa hälften så mycket för sina pengar. Och det får ju då precis samma påverkan på skatteintäkterna och hur mycket man vill jobba versus att vara ledig och så vidare. Så att det är väl en sån här policy slutsats att ibland säger någon att det ska löna sig att jobba och inte att konsumera så där, men då har man liksom inte förstått det här syftet. Ja, en fråga. Ja, pensionärer och inkomsttagare som i stort sett måste konsumera hela sin lön. Så att medan om du höjer dem på konsumtion så höjer du dem för fler. Ja, precis. Frågan var att låginkomsttagare, jag måste upprepa frågan för de som tittar live, men att låginkomsttagare konsumerar en större del av sin lön. Ja. Att det kan vara det. Ja, men då måste man ju se det ur det här långsiktiga perspektivet. Att även om höginkomsttagare kanske på kort sikt sparar mer, så vad är syftet med att de sparar? Ja, det är att någon gång ska någon kunna konsumera för de här pengarna. Antingen de själva eller deras arvingar eller någonting. Så någon gång kommer det alltid att bli konsumtionsskatt på det här. Om man inte konsumerar i någon utomlands eller något sånt där. Men i regel så konsumerar man ju i Sverige och då blir det skatter på konsumtion på det här. Och anledningen till att man kanske har... De som har hög inkomst kanske sparar lite mer. Det kan ju vara att man är mitt i livet, man tjänar mycket och så sparar man för sin pension till exempel för att kunna konsumera i ålderdomen eller så. Men det blir ju alltid i slutändan en konsumtionsskatt där. Så det spelar egentligen ingen roll om man tar in det i början eller i slutet av den här processen. Men en annan aspekt är att om man höjer skatterna på konsumtion, då
då minskar man ju även köpkraften för de som är arbetslösa och pensionärer och sådär. Men då kunde man ju lika gärna ha sänkt bidragen från början. Så att ur det perspektivet så tillför ju inte konsumtionsskatterna så mycket. Utan det är ju mera ur ett, så att säga, för att kunna dra in pengar och motverka skattefusk och sådär, så kan det vara bra att ha två olika skattebaser. Att man beskattas både vid arbete och vid konsumtion. Så att om man fuskar med momsen, då har man åtminstone behövt betala inkomstskatt och sådär. Ja, precis. Det spelar ingen roll om man beskattar. Och att kapitalbeskattning är egentligen en dubbelbeskattning. I och med att om du går den här vägen via kapital, så har alla som sparar har redan behövt betala inkomstskatt på det de har tjänat in, och de kommer behöva betala konsumtionsskatter när de ska köpa saker för de här pengarna. Men då blir det liksom en extra skatt för den som tar omvägen och vill konsumera i framtiden. Men det här är något som vi kommer komma in på sen, på om skatt på kapital. Så om man bara som en översiktlig bild av hur ser, så hela den här tårtan är då Sveriges BNP. Och då är ni som är nationalekonomer känner till att man kan dela in, BNP är ju landets inkomster egentligen. Allt som produceras är ju någons inkomst. Och man kan dela in inkomsterna i två huvudtyper, det är kapitalinkomster och det är arbetsinkomster. Och i regel så är kapitalinkomsterna ungefär en tredjedel av BNP och arbetsinkomsterna ungefär två tredjedelar. Och då ingår dessutom i arbetsinkomsterna såna avskrivningar, och det innebär att kapitalet minskar i värde. Så om du har en hyrbilsfirma och så hyr du ut en bil för 1 000 kronor för en dag, då är det din kapitalinkomst. Men samtidigt kanske bilen minskar i värde med 200 kronor, för det gör ju bilar. Men i och med att BNP är brutto, det är bruttot i bruttonationalprodukt, det betyder då att man lägger in de här avskrivningarna. Så att i det här fallet så hade då den här bilfirman haft 1 000 kronor i kapitalinkomst. Men 200 av dem måste de ju liksom sätta åt sidan för att någon kunde köpa en ny bil, i och med att bilen har minskat i värde. Så att det som är poängen med det är att de här avskrivningarna är egentligen ingen inkomst, men det ingår ändå i BNP. Så i alla fall, arbetsinkomster 2/3. Ett skattetryck på arbetsinkomster på ungefär hälften. Så att det här är arbetsinkomster efter skatt då. Och det här blir skatt på arbete. Och sen då skatt på kapital, och så drar man av då värdeminskningen på kapitalet, och då blir det här då kapitalinkomsterna efter skatt och avskrivningar. Och jag kan gå in på en lite mer detaljerad bild här då. Så att då ser ni att här har jag lagt in momsen som en skatt på arbete, så att det fanns liksom inte mer konsumtion där, utan det här är egentligen då både skatt på konsumtion och på arbete, men jag ser det som att det är ekvivalent egentligen. Och då ser ni att de stora skatterna här, det är kommunalskatten, det är arbetsgivaravgifterna och det är momsen. Och alla de tre är ju skatter på arbete. Så att den allra största effekten av skattesystemet är hur man påverkar viljan att arbeta. Och det är därför vi kommer att spendera ganska mycket tid på det. Och så har vi då den statliga inkomstskatten för höginkomsttagare. Och så även punktskatterna är ju egentligen då skatter på konsumtion som gör det mindre lönsamt att arbeta. Och så sen då har vi skatterna på kapital, det är då framförallt bolagsskatten, och så har vi kapitalinkomstskatten och fastighetsskatten. Några frågor än så länge? De här har jag tagit fram, så att det kommer bland annat från det här pappret som ni har fått ut med specifikation av utgifterna. Men här är då, som jag nämnde, jag har plockat bort då den del av momsen som betalas av pensionärer till exempel. Utan det här är bara den del av momsen som betalas av löntagare. Evelina. Hur ser detta ut i jämförbara länder? Det är nog ungefär lika i de flesta i-länder. Alltså att det är de här stora skatterna på arbete som är det stora. Det är väl ännu mer så i Sverige kanske. Att här är, i och med att arbetsgivaravgiften är en stor platsskatt, kommunalskatten är i princip en platsskatt som alla betalar i samma procent. Men i andra länder, till exempel USA, är det ett mer progressivt skattesystem. Så att där är det mer fokus just på inkomsttagarna. Vi kan lägga en mikrofon här fram om det är några fler frågor. Men Sverige har ju nu världens sjätte högsta skattetryck eller något sånt där. Så Sverige sticker ju inte ut lika mycket nu jämfört med hur det var tidigare. Och då lite grann, om man är lite policynörd och vill kunna göra lite egen research i det här, så tänkte jag visa då var man kan hitta mer information om det här.
Och det finns förstås i statsbudgeten då. Det som är intressant är att hela den offentliga sektorns skatteintäkter redovisas i statsbudgeten. Så inte bara statens, utan som ni ser i det här pappret som vi ska gå igenom så ingår kommunalskatterna där. Sen räknar man liksom bort det och betalar ut det till kommunerna. Och det är den här specifikationen av budgetens utgifter och inkomster som är en bilaga till varje års budgetproposition. Där det verkligen framgår hur stora alla de här skatterna är. Och sen då när man ändrar de här skatterna, då är det Finansdepartementet som beräknar om man höjer statliga inkomstskatten till exempel och det ska ge x antal miljarder till staten. Hur kommer man fram till hur många miljarder det är? Ja, då använder man de här beräkningskonventionerna som har väldigt tråkigt namn men som är väldigt bra bok faktiskt. Jag lyckas snacka till mig några stycken sådana här av Finansdepartementet, så det låg några här ute. Jag vet inte om de har tagit slut nu eller, men några av er har fått ett extra den här i alla fall. Och den här är jättebra, för det står inte bara hur Finansdepartementet räknar på det, utan det står även hur själva skattereglerna ser ut och vilka är de stora skatterna och vilka är skattesatserna och sådär. Så det här är en jättebra uppslagsverk om man vill veta hur hög är koldioxidskatten eller statliga inkomstskatten eller hur funkar jobbskatteavdraget eller såna här saker. Så de beskriver det väldigt bra. Och det finns ju också på nätet, och det är bara att googla beräkningskonventionerna om man inte har den i papper. Mm. Och då, om man är ännu mer nördig och vill veta liksom vilka lagrum som fidar in i vilken sån här inkomsttitel som vi kan titta på sen, då kan man titta i inkomstliggaren som utges av Ekonomistyrningsverket. Ja, men vi kan göra så att vi tittar lite snabbt på den här specifikationen av utgifter och inkomster som ni har fått. Nu ska vi se, hur zoomar man här? Först kommer utgifterna då förstås. Så här ser man ju alla myndigheter och sådär, men det ni har fått utskrivet är då inkomsterna. Så först har vi då direkta skatter på arbete, och direkta skatter betyder att den som juridiskt betalar skatten är samma person som faktiskt betalar skatten. Så att i det här fallet så man betalar in till Skatteverket sin inkomstskatt, och det är också jag som faktiskt betalar skatten. Och då har vi då den statliga inkomstskatten 60 miljarder och den kommunala inkomstskatten på 700 miljarder. Och det är det här beloppet som staten sedan betalar vidare till kommunerna. Och sen har vi då en allmän pensionsavgift som är lite intressant på 123 miljarder. Så den är ganska stor, och den är då 7% upp till ungefär 500 000 per år som då alla betalar. Men det här är bara en på pappret. För sen finns det en skattereduktion för allmän pensionsavgift på minus 123 miljarder. Och det här är då någonting som man, för att det är tänkt att man ska egentligen finansiera sin egen pension. Så det här går då in i pensionssystemet. Men då bestämde då Göran Persson att den här pensionsavsättningen ska egentligen gå igenom statsbudgeten. Så att om ni tittar på er deklaration så står det då där allmän pensionsavgift x antal tusen kronor. Sen står det skattereduktion för allmän pensionsavgift på lika mycket. Så att det tar egentligen ut varann. Det är mer som bara en teknisk grej. Men då redovisas här i alla fall. Och sen då, och det här är budgeten för 2018. Och så jobbskatteavdraget då, 112 miljarder. Men ni ser det här att i och med att det som staten betalar ut till kommunerna, det är drygt 700 miljarder. Så jobbskatteavdraget här, det är något som bara belastar statens budget. Jobbskatteavdraget är ju kopplat till kommunalskatten på olika sätt. Och det liksom räknas av från kommunalskatten. Men det är staten som liksom tar den kostnaden så att säga. Och inte kommunerna. Och sen husavdrag eller rotorut som det också kallas, 15 miljarder. Och sen har vi då indirekta skatter på arbete. Och det betyder då att den som juridiskt betalar skatten inte är samma person som egentligen betalar. Så att juridiskt är det ju arbetsgivaren som betalar arbetsgivaravgifterna. Men i själva verket så är det ju den enskilde som betalar arbetsgivaravgifterna genom lägre löner. Så därför kallas det då indirekta skatter på arbete. Och då ser ni att arbetsgivaravgifterna, det är väldigt stor post här, 565 miljarder. Och sen så är de uppdelade i olika delavgifter som vi ska gå in på sen. Och så egenavgifter då, det är arbetsgivaravgifter som betalas av egenföretagare. Så att man betalar liksom sina egna arbetsgivaravgifter. Och det är 13 miljarder då. Och så det som går in i premiepensionssystemet räknas bort då.
Och sen särskild löneskatt är då istället för arbetsgivaravgiften när man får en annan förmån än lön av sin arbetsgivare. Till exempel att arbetsgivaren sätter av till pension och sådana saker. Då betalar man särskild löneskatt på det och den är lite lägre än arbetsgivaravgifterna. Ja, och sen kommer vi då in på skatt på kapital. Kapitalinkomstskatten och sen så ingår då skattereduktion för underskott av kapital här med minus 17 miljarder. Det som i folkmun kallas ränteavdrag och det kommer vi gå in på sen också. Skatt på företagsvinster, eller bolagsskatten som det kallas i vanlig dagligdags. 130 miljarder uppgår den till. Och sen kupongskatten, det är när ett svenskt företag lämnar utdelning till någon i ett annat land. Då istället för att, om personen är belägen i Sverige, då blir det kapitalinkomstskatt 30%. Men om man betalar utdelning till någon som befinner sig i ett annat land så blir det då kupongskatt. Med i normalfallet 30%, men oftast är det här nedsatt på grund av olika skatteavtal som Sverige har med andra länder. Men det handlar om utdelning till andra länder helt enkelt. Avkastningsskatt är om man har pensionsförsäkringar för sina medarbetare. Då betalar man skatt på avkastningen på den. Och sen fastighetsskatten då. Fastighetsskatten för hushåll i princip avskaffad. Så det är inte så mycket pengar, utan det heter istället då kommunal fastighetsavgift på 15 miljarder. Men sen finns det då en fastighetsskatt kvar för företag, för kommersiella fastigheter, industrifastigheter och sådär. Den ligger då på 13 miljarder. Och sen stämpelskatten 12 miljarder. Det är då man säljer fastigheter eller lånar på fastigheter. Då måste man betala en viss procent på köpesumman där. Skatt på konsumtion och insatsvaror, mervärdesskatt, moms är den stora där förstås. 450 miljarder. Och sen alkohol- och tobaksskatt, 26 miljarder. Och det här bara för att ge en överblick av vilka är de stora skatterna och var kommer pengarna ifrån faktiskt. Och så är energiskatter och miljöskatter. Så då har vi det här. Elskatten ligger på 24 miljarder. Energiskatten på bensin, 11 miljarder. Energiskatten på oljeprodukter, det är framförallt på diesel, då, ligger på 12 miljarder. Och sen så förutom energiskatten så är det då en koldioxidskatt på bensin och diesel. Och den uppgår då totalt till 23 miljarder. Och sen finns det lite andra olika energiskatter här och miljöskatter. Men det är inte så mycket pengar. Ni ser kemikalieskatten här är ju ny. Den är införd nu från 1 juli i år tror jag. Och det är en skatt på vitvaror och sådär som anses innehålla farliga kemikalier. Och så flygskatten då 1 miljard som också är ny från och med nästa år. Fordonsskatten som man betalar då varje år man har en bil, det är som en avgift för att få köra på allmän väg egentligen. Den är 15 miljarder då. Och så trängselskatt också, 3 miljarder. Och skatt på trafikförsäkringspremier infördes av Alliansen. Och sen är det lite intressant här att även Svenska Spels överskott redovisas som en skatt här då på 5 miljarder. Och så tullar 7 miljarder, det är inte så mycket pengar. Ja, och det var väl det egentligen. Så totalt har statens skatteintäkter på 2,1 biljoner. Men sen då ser ni då att då räknas det av kommunala inkomstskatter här drygt 700 miljarder. Det är inte exakt samma det som stod där innan, men det handlar om någon periodisering eller något sånt där. Att staten tar kostnaden för den som inte betalar sin inkomstskatt eller något sånt. Och sen då AP-fonden, alltså till pensionssystemet, det är sånt som också ligger vid sidan av statsbudgeten. Så staten bara skickar vidare till AP-fonderna, det som ska läggas undan till pensionerna. Så om man räknar bort pensionssystemet och kommunerna så har då staten skatteintäkter på 1,1 biljoner. Ungefär en fjärdedel av BNP. Och sen är det inte så intressant det här, jag tror inte ni har det på papper heller, jag tog inte med det. Och så det var bara en grej jag ville visa här på slutet. Om vi går in på avräkningar på er sista sida. Då ser ni här att kompensation för mervärdesskatt är en ganska tung post på minus 100 miljarder som ligger här i slutet. Så ni minns, momsen var ju 450 miljarder då. Men då ser man att 100 miljarder av dem är faktiskt moms som betalas av myndigheter och kommuner. Och som staten sen betalar ut i kompensation. För det är inte tänkt att kommunerna och myndigheterna ska betala moms. Utan de gör det först men sen får de tillbaka de pengarna av statskassan. Så det är 100 miljarder minus här. Så att momsen är egentligen 100 miljarder mindre än den ser ut att vara i statsbudgeten. Så det var väl egentligen det. Så efter de korrigeringarna så ligger det då på drygt
1 000 miljarder, 1 biljon kronor i statens inkomster. Så det var en snabb genomgång av var skattepengarna kommer ifrån. Men ni såg att det var ju några stora skatter som var det mesta. Ja, några frågor på det. Så då är en snabb kurs i skatterätt här. Vi har väl några minst en skattjurist i salen i alla fall. Så hoppas ni inte gör bort mig nu. Men i alla fall grunden är att beskattning måste ha stöd i lag. Enligt regeringsformen då, så är det riksdagen som beslutar om skatt i staten. Så man kan liksom inte ge ut en förordning och hitta på en ny skatt eller en föreskrift från en myndighet. Utan det här måste stå i lagen. Precis hur mycket skatt kan man betala? Hur definierar man skattebasen och vad är skattesatsen och så vidare? Så att det är oftast är det väldigt bra att gå in i de olika lagarna och titta på hur hög är skatten egentligen. För det står där. Ibland är det lite krångligt, men ibland så är det lite lättare. Och EU-rätten har inte så stor inverkan. Det är i vissa fall då, som det här med kupongskatt, att man får inte diskriminera andra länders bolag och medborgare. Och så. Men det stora undantaget är det här momsen som då bygger på gemensamma EU-regler. Så de stora skattelagarna i Sverige är då inkomstskattelagen. Och det är kommunalskatten, statliga inkomstskatten, kapitalinkomstskatten och dessutom bolagsskatten ligger i inkomstskattelagen. Så det är en väldigt tung lag. Och sen arbetsgivaravgifterna regleras då i socialavgiftslagen och lagen om allmän löneavgift. Så vi ska gå in på sen tror jag. Och så mervärdeskattelagen då, som reglerar momsen och den bygger i sin tur på mervärdeskattedirektivet från EU. Så att det är i princip copy-pastat därifrån, lite anpassat för svenska förhållanden. Och sen då punktskatterna regleras i lagen om skatt på energi, lagen om alkoholskatt, lagen om tobaksskatt och så finns det vägtrafikskattelagen och lagen om statlig fastighetsskatt, lagen om kommunal fastighetsavgift. Så det är väl de stora egentligen. Så här kan man gå in och kolla då om man är särskilt intresserad av vad det är som styr de olika skatterna. Men det här med inkomstskatt är ju särskilt intressant då att det är fler skatter man kan tro som är inkomstskatter ur ett juridiskt perspektiv då. Och inkomstskatt bygger på samma princip, att man har vissa skattepliktiga intäkter och sen så har man en del avdragsgilla kostnader och så får man då en taxerad inkomst. Och så multiplicerar man bara det med skattesatsen och så får man veta hur mycket man ska betala. Det som skiljer sig lite grann då, det är ju att, ja, vi kan gå igenom de här först, att inkomstskatterna som sagt kommunal inkomstskatt och sen statliga inkomstskatten. När man säger statlig inkomstskatt i dagligt tal så menar man då den statliga inkomstskatten på förvärvsinkomster och då i synnerhet på höga förvärvsinkomster. Men det finns ju några andra olika statliga inkomstskatter, till exempel då den statliga skatten på kapitalinkomster och den statliga skatten på juridiska personers inkomst av näringsverksamhet och det är då det juridiska namnet på bolagsskatt. Och det kallas corporate income tax på engelska, så där ser man ju tydligt att det är en inkomstskatt. Men det som är skillnaden här är att för en vanlig individ så har man ju, man kanske har 400 000 i årslön, så det är ju en skattepliktiga intäkter då. Men de flesta har ju inte särskilt stora avdrag, man kanske har någon resa till jobbet eller något sånt där. Men för ett bolag så är ju kanske man har intäkter på 900 miljoner och sen så har man kanske avdragsgilla kostnader på 800 miljoner. Så att där är det ju, ja, inkomsten är ju mycket mindre i förhållande till intäkterna så att säga. Att där är det ju, ja, i regel så är kostnaderna väldigt stora. Så där spelar det väldigt stor roll vilka kostnader man får dra av och sådär. Men där är ju huvudregeln för bolag att man får dra av de kostnader man har haft. Och så de intäkter man har ska man förstås ta upp då som skattepliktig intäkt. Och skillnaden här emellan det är ju bolagets vinst då i dagligt tal. Eller i juridiskt perspektiv bolagets inkomst som man betalar bolagsskatt på. Så i Sverige så finns det tre olika inkomstslag. Det finns inkomst av tjänst, näringsverksamhet och kapital. Och sen beror det på då, om det är en fysisk person eller en juridisk person som har de här inkomsterna. Och en juridisk person, det är ju helt enkelt ett bolag eller en förening eller en stiftelse eller något sånt där. Någon som, ja, man har gått ihop och bildat en egen enhet helt enkelt. Och för fysiska personer så slår man då ihop inkomstslagen tjänst och näringsverksamhet. Så tjänst är ju helt vanliga löneinkomster. Det här ingår ju även pension och A-kassa och sådana skattepliktiga bidrag. Och sen inkomst av näringsverksamhet är om man driver i egen firma då. Någon typ av verksamhet.
Och det slår man då ihop och så betalar man det med kommunal och statlig inkomstskatt. Det ska vi gå in på sen. Och sen kan man då ha olika typer av kapitalinkomster, räntor, utdelningar och sånt. Och då är det kapitalinkomstskatt på det med 30% som huvudregel. Och sen för juridiska personer, de har bara ett inkomstslag och det är näringsverksamhet. Och där betalar man ju då bolagsskatt på det, på den inkomsten man har. Och så här räknar man då ut skatten på, det kallas då förvärvsinkomst om man slår ihop tjänst och näringsverksamhet. Ja, man plussar ihop helt enkelt inkomst av tjänst och inkomst av näringsverksamhet och så får man göra en del avdrag. Man kan göra avdrag inom de här slagen också. Och enda anledningen till att man egentligen har skilt på de här, det är att om man till exempel går med underskott i sin näringsverksamhet så kan man liksom inte dra bort det mot sin inkomst av tjänst, utan det försvinner eller man får ta vidare det till nästa år. Men det är egentligen enda skillnaden då, att om man skulle ha underskott i ett av de här inkomstslagen så får man inte ta med det till det andra. Men annars så är det i princip som att man bara plussar ihop de här två och så beskattar man. Så att man plussar ihop dem och så får man sin fastställda förvärvsinkomst. Och sen så drar man bort grundavdraget som vi ska komma in på sen. Och då får man då sin beskattningsbara förvärvsinkomst som det kallas. Och så multiplicerar man helt enkelt det med landstings- och kommunalskatten. Eller kommunalskatten som det kallas då. Landstingen är också kommuner. Och då får man sin kommunalskatt. Och sen plussar man då på helt enkelt sin statliga inkomstskatt. Som är 20% över 38 000 i månaden. Och sen 25% över 54 000 i månaden när man börjar betala värnskatt. Och sen så får man dra av olika typer av skattereduktioner. Till exempel jobbskatteavdraget, ROT- och RUT-avdraget och så vidare. Och det jag ville visa med den här, och då får man då sin skatt då, som man faktiskt ska betala. Och det jag ville visa här är skillnaden mellan avdrag och skattereduktion. Att ett avdrag minskar då ens beskattningsbara inkomst. Så att om du gör ett avdrag här till exempel med 100 kronor, då minskar du din inkomst med 100 kronor här. Och om du då har en kommunalskatt på 30%, då behöver du betala 30 kronor mindre i skatt. Men om du har en skattereduktion, då minskar det ju själva skatten. Och det här är lite lurigt, för jobbskatteavdraget, det heter ju avdrag, men det är alltså juridiskt en skattereduktion, så att det minskar själva skatten. Och samma sak gäller då för ROT och RUT och avdrag för fackföreningsavgift, det är också egentligen då en skattereduktion för fackföreningsavgift. Så det här kallas då tax deduction på engelska och skattereduktionen kallas tax credit. Så det är egentligen skillnaden. Mm. Och så här ser då inkomstskatten ut i dagsläget i Sverige. Så på den här axeln har vi månadslön och på den vertikala axeln har vi marginalskatt. Marginalskatten är skatten på den sist intjänade kronan. Så att i början, upp till ungefär, om man har månadslön på 4 000, då behöver man inte betala någon skatt. Och det är på grund av jobbskatteavdraget och grundavdraget. Då är det 0% i marginalskatt. Och sen så kommer då GSA, jobbskatteavdraget, att börja fasas in här. Så att här har jag då tagit en genomsnittlig kommunalskatt på 32%. Men i och med att jobbskatteavdraget fasas in med två olika hastigheter här, så får man en lite lägre marginalskatt i början där. Men sen vid ungefär 30 000 i månaden så är jobbskatteavdraget helt infasat. Och där innebär det att om du tjänar 100 kronor extra i det här intervallet, då är det 32 kronor i kommunalskatt som du ska betala. Men samtidigt ökar ditt jobbskatteavdrag med 10 kronor. Så det, totalt sett så ökar din skatt bara med 22 kronor. Och det innebär att din marginalskatt är 22%. Och sen börjar man då betala statlig inkomstskatt över 38 000 kronor i månaden med 20% direkt. Och sen så, det här är nytt sedan 2016 som den rödgröna regeringen infört, att jobbskatteavdraget fasas ut igen. Och det är de med 3 kronor för varje hundralapp. Och sen kommer värnskatten här vid 54 000 kronor i månaden med ytterligare 5%. Så om man plussar ihop de här för höginkomsttagare så är det 32% i kommunalskatt, 20% i statlig inkomstskatt och 5% i värnskatt. Och dessutom då de här 3 kronorna för varje hundralapp som man tappar i jobbskatteavdrag. Så med utfasning av jobbskatteavdrag blir det ytterligare 3%. Så totalt är det då 60% i marginalskatt för höginkomsttagare. Och sen här borta vid 120 000 i månaden, då är hela jobbskatteavdraget helt utfasat. Det är borta, så det finns liksom inget jobbskatteavdrag att fasa ut längre. Så då sjunker marginalskatten tillbaka här till 57%. Frågor? Så här ser det jobbskatteavdraget och grundavdraget ut. Så grundavdraget är då det som, ja, ni såg ju den här att man
det är en viss del av ens inkomst som är skattebefriad, som man inte behöver betala skatt på. Och det som är krångligt med det är att det varierar då lite grann med inkomsten. Det här kallas då LO-pucken. För när man införde grundavdraget i sin nuvarande form efter skattereformen 91, så krävde då LO att man skulle ha ett lite högre grundavdrag för de låginkomsttagare LO-grupper, för att de skulle gå med på den här skattereformen. Och den här grundavdraget har då hängt med. Men ni ser, det ligger ju här kring 150 000 per år eller någonting, så det är inte riktigt LO-grupperna som påverkas av det längre. Men dessutom så lägger sig liksom jobbskatteavdraget ovanpå det här grundavdraget. Så att om vi säger att man tjänar 500 000 per år, då har man först då grundavdraget här på 18 000 kronor som är skattebefriat. Och sen kommer då jobbskatteavdraget och skattebefriar ytterligare ungefär 80 000 kronor. Då. Så att med både jobbskatteavdrag och grundavdrag så är de första 95 000 som man tjänar här skattebefriade. Men som jag nämnde, så jobbskatteavdraget är egentligen skattereduktion. Så att det som egentligen händer är att du får en skattereduktion med det här avståndet, 80 000, multiplicerat med din kommunalskattesats. Så att det blir en skatteminskning med ungefär 25 000 per år, alltså 2 000 kronor i månaden. Det är det maximala jobbskatteavdraget. Så här ser formeln ut för grundavdraget. Det är då knutet till prisbasbeloppet här. Så att ni ser att det är som mest för de som ligger kring 3 prisbasbelopp, alltså 150 000 kronor per år. Och det här är då fastställd förvärvsinkomst. Så att här ökar då grundavdraget, det här minskar det. Nu kommer vi in på väldigt mycket teknikalitet. Och här är då den formella formen för jobbskatteavdraget. Och det är då också knutet till prisbasbeloppet. Vad säger ni? Ska vi ta sen där? I alla fall, det som är intressant här är att upp till 0,91 prisbasbelopp, alltså upp till 40 000 kronor per år, då får man då en skattereduktion med arbetsinkomsten minus grundavdraget gånger kommunalskattesatsen. I och med att det här är en skattereduktion, så att få en skattereduktion med någonting multiplicerat med x multiplicerat med kommunalskatten, det är samma sak som att få ett avdrag med x. Så själva avdraget här är ju arbetsinkomsten minus grundavdraget. Och grundavdraget har man ju redan fått som avdrag, så att säga. Så det här innebär att man får ett avdrag med hela sin arbetsinkomst. Alltså man behöver inte betala någon skatt. Så upp till 0,91 prisbasbelopp behöver man inte betala någon skatt. Och sen då fasas då det här jobbskatteavdraget in med ett visst belopp här då. Två olika. Det här är lite högre infasningstakt, 0,33. Och här är lite lägre infasningstakt, 0,11. Och sen när man kommer upp här över då 8 prisbasbelopp, ungefär 30 000 kronor i månaden, då har man då det mesta, det högsta jobbskatteavdraget som är möjligt. Och det är då, i och med att, som jag nämnde, det här är skattereduktionen, det här är avdraget, och grundavdraget har du redan fått skattebefriat. Så det innebär att de första 2,155 prisbasbeloppen som du tjänar är skattebefriade. Alltså ungefär 100 000 kronor per år, i och med att prisbasbeloppet är 44 800. Klockrent, alla hänger med. Ja. Och sen har vi då utfasningen här med 3 procentenheter. Men jobbskatteavdraget kan då inte bli lägre än 0. Det var en snabbkurs i jobbskatteavdraget, väldigt spännande. Ja, arbetsgivaravgifterna. Som jag nämnde, de är 31,42% och de betalar arbetsgivarna för sina anställda. Och sen har vi egenföretagare, om man jobbar i egen enskild näringsverksamhet, och kallas egenavgift istället. Och de är lite lägre i och med att egenföretagare har lite sämre försäkringsskydd och sådär. Och det här kallas då tillsammans socialavgifter. Och enligt ekonomisk teori så är ju arbetsgivaravgifterna något som helt betalas av löntagarna, eller enligt alla rimliga ekonomisk teori. Det vore väldigt konstigt om det inte betalades av löntagarna i slutändan. Och det finns även en hel del forskning som ger stöd åt det här. Att om man tar en arbetsgivaravgift på 30%, det innebär samma sak som om man hade sänkt lönerna med motsvarande belopp. Alltså. För annars, om det inte vore så att arbetsgivaravgifterna sänkte lönerna, då skulle ju politikerna kunna till exempel styra lönerna genom att bara växla mellan inkomstskatt och arbetsgivaravgifter och sådär.
Och det är ju lite konstig teori. Vi tänker ju alltså att det är fackföreningarna och parterna på arbetsmarknaden som styr över lönenivåerna. Alla hängde med här. Så som vi såg här tidigare så är arbetsgivaravgifterna, det är plural arbetsgivaravgift är, så att de är uppbyggda av lite olika då. Sjukförsäkringsavgiften är då kopplat till sjukpenning helt enkelt om man är sjukskriven. Föräldraförsäkringen, efterlevande pensionsavgiften handlar om änkepension som inte så många har nu för tiden. Och så arbetsmarknadsavgiften, det finansierar då A-kassan. Och sen ålderspensionsavgiften som går in i pensionssystemet. Och så har man då en allmän löneavgift som inte är knutet till något särskilt försäkringssystem. Så totalt är det här ungefär 550 miljarder. Så jag tänkte gå in på det här först då. Att rent juridiskt så finansieras de här socialförsäkringarna, A-kassan och sjukförsäkringen och så där, genom arbetsgivaravgifterna. Och det gör man då genom att den här sjukförsäkringsavgiften till exempel, den sätts i procent och så att de här intäkterna blir lika stora som statens totala utgifter för sjukförsäkringen. Så i det här fallet då, så har man då satsat 83 miljarder. Man har justerat den här 4,35% så att 83 miljarder ska motsvara statens kostnader för sjukpenning. Men det här gör man ju bara på en total nivå. Så att på individnivå så är det här en ganska dålig indikation. Om jag betalar x antal kronor i sjukförsäkringsavgift genom att arbetsgivaren betalar arbetsgivaravgifter för mig. Det är en ganska dålig indikation på att jag har någon typ av försäkring här som jag har betalat via staten. Men då vet, om någon nämner här, då vet ni vad man pratar om när man säger då förmånsdelen av arbetsgivaravgifterna och skattedelen av arbetsgivaravgifterna. Att med förmånsdelen så menar man då de här sjukförsäkringsavgift, föräldraförsäkringsavgift, arbetsmarknadsavgift, ålderspensionsavgift som är knutna till olika pensionssystem eller olika försäkringssystem. Och sen så har man då den här allmänna löneavgiften som är liksom en restpost som man justerar och sätter så att totalen blir 31,42%, vilket den arbetsgivaravgiften har ju varit på den nivån i 10 år nu eller någonting. Så att varje år så justerar man den här allmänna löneavgiften. Och ibland så brukar man då säga att den här allmänna löneavgiften är skattedelen av de här arbetsgivaravgifterna. Men det beror lite på hur man ser det. Alltså, nu ska vi inte prata filosofi, men med ett filosofiskt perspektiv så ser jag där arbetsgivaravgifterna som skatter 100%. Det tas in av Skatteverket, det är obligatoriskt att betala, du kan bli dömd för skattebrott om du fuskar med det. Sen så det är klart att man får ut vissa typer av försäkringar från staten. Men så är det ju med allting. Alla skattepengar används ju till någonting. Men om man då tittar ur ett ekonomiskt perspektiv så är det klart att de här sjukförsäkringarna och så, det påverkar viljan att arbeta och utbytet av att arbeta. Så att den som har, om jag ökar min inkomst med 100 kronor, då får jag lite högre pension och jag får lite högre ersättning om jag är arbetslös till exempel. Och det gör ju förmodligen att jag är lite mer villig att arbeta än om skatterna hade varit lika stora och den här kopplingen till min inkomst inte hade funnits. Så då kan det vara bra att veta ungefär hur höga de här taken är och vad det är för förmåner som finns. Och den allra största av de här, det är den allmänna pensionen. Och den är då 17,21%. Så att här ålderspensionsavgiften som är del i arbetsgivaravgifterna är 10,21%. Och sen den här allmänna pensionsavgiften som ni minns från den här budgeten. Som egentligen bara är en pappersprodukt. Men det är då egentligen löntagarens del av pensionsavsättningen. Så arbetsgivaren chippar in 10,21% och löntagaren chippar på pappret in 7%. Så totalt blir det då 17,21% som man sätter av till sin allmänna pension. Och det är det som syns i det orangea kuvertet. Och det är då upp till 500 000 per år. Johanna. Att den som... Ja. Ja, precis. Så det här är ju, det är möjligt att det kommer behöva höjas. Det är väldigt politiskt känsligt.
Men det har ju varit så här. Efter det pensionssystem som infördes nu 1999 så valde man ju den här nivån där 17,21%. Man tänkte att det skulle ge en okej pension på sikt. Men det verkar som att man kanske underskattade hur mycket medellivslängden skulle öka och sådär. Så att det blev lite lägre pensioner än vad en del hade tänkt. Så det kan ju bli så i framtiden. Men det är svårt att säga. Och sen då taget i föräldraförsäkringen är då 10 prisbasbelopp, 450 000 per år. Så att upp till det så får man då 80% av ens tidigare lön. Men över det taket så får man ingen. Om man har mer, då får man bara 10% av de här 450 000. Och taket i sjukförsäkringen är 7,5 prisbasbelopp. Nu ska det höjas till 8 prisbasbelopp nästa år. Och taket i A-kassan är då 300 000 kronor per år. Och det är då 80% av det. Så man får 80% av sin lön fast högst 300 000 kronor. Mm. Så, och så skatterna på konsumtion då, som jag nämnde. Att jag ser dem även som att skatterna på konsumtion minskar viljan att arbeta också. Och då har jag i min forskning räknat fram en genomsnittlig konsumtionsskatt. Om man då tar in moms och punktskatter, då räknar jag med att det blir ungefär 19% av det pris man betalar som är skatt då. Och det ska vi gå in på sen, men det är lite krångligt att räkna ut det här, för en del produkter är momsbefriade, det är lägre moms på en del. Och så dessutom då punktskatterna och sådär, bensinskatt och sånt. Och så gjorde jag då en liten räkneövning där jag försökte se hur ser det här ut för över inkomstfördelningen. Så här är då inkomstdecilerna. Så här är den fattigaste tiondelen och här är den rikaste tiondelen av befolkningen. Och då verkar det som att det kanske är lite lägre här i de lägre regionerna. Så att de ligger kanske på en 15% av den konsumtion man har som är skatt. Men om man går lite högre upp här så börjar det närma sig 19% ungefär. Det här beror framförallt på att de här oftast hyr sina lägenheter och hyror det i momsbefriade. Men det kanske är lite missvisande, för det ingår, det kommer vi prata om sen, men det ingår dold moms i hyror. Så att det kan finnas moms där som inte riktigt syns. Mm. Och anledningen till att jag ville säga det var att om man då plussar ihop de här, då kan man räkna fram vad är den effektiva marginalskatten, alltså den faktiska marginalskatten på arbetsinkomster. Arbetsgivaravgiften är ju platt, samma för alla. Så om jag får 100 kronor i lön, då blir det plus arbetsgivaravgifter 31%, så att det blir 131 kronor i arbetsgivarens kostnad. 31 av dem är arbetsgivaravgifter, så att det innebär att 24% av arbetsgivarens kostnad är arbetsgivaravgiften. Så det är lite knepigt där. Och sen då kommunal och statlig inkomstskatt, det jag visade tidigare. Och så tillkommer då konsumtionsskatterna. Så att om man tänker sig att man har arbetsgivaravgifterna kommer in här och så att säga minskar den lön man hade från första början. Och sen så betalar man då inkomstskatt och så har man det här avståndet kvar att spendera. Och 19% av det är då olika typer av konsumtionsskatter. Så att man tänker sig hela vägen från att arbetsgivaren betalar en viss summa fram till att man faktiskt kan konsumera de här pengarna. Hur mycket har gått i skatt under tiden? För höginkomsttagare, de som ligger i den här regionen, 50-60 000 kronor i månaden uppåt, så ligger det här på 75% jag räknat fram. Och här är en lite mer pedagogisk beskrivning av det. Så vi tänker oss en höginkomsttagare som får en löneökning med 100 kronor. Så att det står 100 kronor på lönebeskedet. Men det innebär ju då att egentligen så har lönen ökat med 131 kronor. Arbetsgivarens kostnad har ökat med 131 kronor. För hade det inte funnits några arbetsgivaravgifter så hade man kunnat förhandla till sig att få hela det här beloppet. Och då hade man kunnat ha högre lön från början. Det varierar ju mellan länder. I Danmark till exempel, där har man i princip inga arbetsgivaravgifter, utan man har högre löner och sen så har man en högre inkomstskatt istället. Och det blir som samma resultat i slutändan. Men i alla fall, av de här 131 kronorna, 31 kronor går till arbetsgivaravgift. Och inkomstskatten är som jag nämnde 60% med kommunal och statlig inkomstskatt och utfasning av jobbskatteavdraget. Så att 60 kronor går i inkomstskatt och så har man då 40 kronor kvar att spendera när inkomstskatten är betald.
Och så är ungefär 19% av de här 40 kronorna moms och punktskatter av olika slag. Så det innebär 8 kronor. Så då kan man plussa ihop de här 31 kronor arbetsgivaravgift, 60 kronor inkomstskatt, 8 kronor moms. Och det blir då 99 kronor som går i skatt av de här 131. Och det innebär då en effektiv marginalskatt på 75%. Och effektiv innebär inte att det är positivt på något sätt, utan det är mer effektiv marginal tax rate. Vad är det faktiskt? Och så har man då kvar 32 kronor själv efter alla skatter, alltså 25% av det här. Och det här har jag och Alexander Fritz Englund tittat på, hur ser det ut i världens länder med den här effektiva marginalskatten. Och inte förvånande så ligger Sverige högst då av de här, de som vi tittade på. Och även de här 60% om man bara tittar på inkomstskatten är också högst i världen. Och det är oftast det som man ser, det finns ofta sådana här listor, vem har högst skatt och så vidare. Men då tittar man i regel bara på inkomstskatten. Men om man lägger in arbetsgivaravgifterna och momsen också, då får man liksom den hela bilden. För det kan ju variera lite grann. Ni ser här till exempel Danmark. Det finns inga arbetsgivaravgifter här, utan de har bara inkomstskatt och konsumtionsskatt. Men de ligger ganska högt ändå. Men ni ser att de andra länderna som ligger ganska högt är Belgien och Portugal. Och så kommer de andra nordiska länderna här, Finland, Danmark, Norge. Och USA, de har, det här är den federala inkomstskatten då. Lite grann i de staterna. Men de har väldigt låga sales taxes. Och bara någon sån här Medicare tax. Men i princip är det inkomstskatt här. Så ni ser att det som verkligen gör att Sverige sticker ut, det är just de här arbetsgivaravgifterna. Att det är en väldigt stor del här. Och det blir liksom en smyghöjning. För tidigare så, i och med att man inte fick de här förmånerna för högre inkomst. Att det finns de här taken. Så hade man mycket lägre arbetsgivaravgifter för höginkomsttagaren. Men sen så ändrade man det här då. Jag tror det var 83 så införde man samma arbetsgivaravgift över hela linjen. Och det blev liksom en chockhöjning av marginalskatterna. Som man ofta inte tänker på att det bidrar så mycket. Som ni ser att i många andra länder så har man låga eller inga arbetsgivaravgifter. Åtminstone för höginkomsttagare. I och med att man tycker att de får inte de här socialförsäkringsförmånerna. Mm. Ja, jag tror vi är klara ganska god tid här. Så att lite lästips för den som vill nörda ner sig lite ytterligare. Jag tror jag har nämnt alla de här faktiskt. Världens högsta marginalskatt heter den här rapporten där vi jämför olika länder. Om man vill läsa lite mer om hur jag kom fram till det här med 75% så har jag en artikel på vår nättidningsmedian som man kan läsa. Och sen om man vill se lite mer av vad andra har sagt om det svenska skattesystemet så är den här Jukka Pirttilä och Håkan Selin skrev en bilaga till långtidsutredningen 2011 som är väldigt bra. Den har några år på nacken men den håller väl fortfarande. Och sen en annan som jag verkligen skulle rekommendera som är lite tung och på engelska, men det är den här Peter Birk Sørensen, en dansk skatteprofessor som har skrivit Swedish Tax Policy, Recent Trends and Future Challenges. Den är från 2010 då, och det är en rapport till expertgruppen för studier i offentlig ekonomi som ligger under Finansdepartementet. Men det är en väldigt ambitiös genomgång av hela det svenska skattesystemet. Ungefär det som jag gör nu då. Han går igenom konsumtionsskatter och inkomstskatter, bolagsskatt och allt möjligt. Och vilka effekter får de här skatterna, hur ser de ut, hur skulle man kunna förändra och så vidare. Och den här finns på nätet, den är ganska dyr att köpa men den finns att läsa online. Så det skulle jag verkligen rekommendera för den som vill veta lite mer. Ja, har vi några korta frågor innan vi tar en... Den klockan går fel här, klockan är 11. Ska vi se om vi har lyckats med kaffet här. Någon kort fråga innan vi... Ja, bra, då... Ska vi se, då återsamlas vi. Ja, men vi tar 10 minuter helt enkelt. Vi återsamlas 11:15 blir det väl.